Hey everyone, and we want to welcome you to the project choir. That's right, all are welcome to participate. It doesn't matter if you're a beginner singer or an experienced singer, you have a place in the project choir. And the good news is, you can come once, you can come twice, three times, it doesn't matter. As many times as you can come, you will always be welcome. Och det vi har sett det är att människor som är med, de går härifrån med ett stort leende på läpparna och fulla av energi och är glada. Så känner du att du vill ha mer glädje i din vardag och kanske på helgen också, så kom och haka på i Malenkyrkans projektkör. Absolut! Thank you.